De sista sju svenskarna som varit fängslade i Israel efter att ha deltagit i konvojen till Gaza landade i natt i Istanbul. Flera hundra människor samlades i natt vid flygplatsen för att ta emot de tre flygplanen med närmare 600 aktivister av olika nationaliteter. Svenskarna möttes upp av utrikesminister Carl Bildt och flyger vidare till Stockholm med första morgonplanet från Istanbul. Svensken Mattias Gardell sa vid ankomsten till Istanbul att Israel har använt massivt militärt övervåld mot en fredlig hjälpinsats. Han sa också att Israel har begått överlagt mord och sjöröveri. Mattias Gardell var ombord på det fartyg där 9 människor dog. Gardell är professor i religionshistoria vid Uppsala universitet och initiativtagare till konvojen Ship to Gaza.